En kar med ett gevär, det är en idealisk man, sa Annie, get your gun. Men hur vet hon vad han kan? Skjutgalna militärer fyller aldrig hennes krav. De hinner knappast sikta förrän geväret brinner av. Sen somnar han så trött i enskild ställning, det är trist. Nej, hellre då en kärleksfull och vaken pacifist. Jag har ingen basker, men jag är vaken. Jag bär ett plakat högst upp på staken och gör propaganda för den goda saken. Fast jag ingen basker har som lyser grönt, är det skönt. Folk tror det är soldaterna som älskar särskilt väl, för att de slår ihjäl av samma dumma skäl. Visst kan han vara stilig där han står i all sin prakt, men kärlekskonstens mästare står aldrig i givakt. Den konsten är ju lång, men hos soldaten blir den kort. Moderna kvinnor kräver en helt annan hjältesort. Jag har ingen basker, men jag är vaken. Aldrig större våld än en klapp i baken. Mitt enda vapen tar jag fram när jag är naken. Om vi håller oss till denna enkla sed, blir det fred.